Hej och välkomna till det här nästa samtalet på Globala torget som kommer handla om Belarus och situationen för litteraturen i Belarus. Per Bergström heter jag och är förläggare på Ramus förlag. Och med mig här har jag Boris Piotrovic som är författare från Belarus som skriver på belarusiska. Han är utgiven på svenska med 3 böcker. Fresker, romanen Torget, en kärlekshistoria och den ganska nyutkomna Belarus fresker. Men Boris är också redaktör för den enda fria belarusiskspråkiga litteraturtidskriften Deja Slow. Och han är därtill ordförande för det fria författarförbundet i, eller det oberoende författarförbundet i Belarus. Ett författarförbund som det så fint heter likviderades i november förra året. Med mig har vi också Dimitri Plax som är översättare, inte bara av Boris utan av flera andra belarusiska författare och lite av länken mellan Sverige, svensk och belarusisk litteratur. Boris, välkommen tillbaka till bokmässan som du har besökt många gånger förut. Jag önskar att det hade varit under omständigheter då vi bara hade kunnat sitta här och prata om din bok och att du var här för att prata om din litteratur. Men dessvärre är det så som vi... Jag tror alla ni i publiken också vet att det kvart sekel långa förtrycket i det fria Belarus blir allt hårdare och repressalierna mot kulturutövare i Belarus allt svårare. Jag undrar om du skulle kunna börja lite med att berätta för oss om det författarförbund som du är ordförande i och hur ni har agerat och arbetat och vad som har hänt med det förbundet efter det illegitima presidentvalet som var i augusti 2020 och de protester som följde därefter. Дякую велике за запрошення на кірмаш. Радий вас усіх бачити. Так, för att jag fick komma till bokmässan igen och jag är glad att se er alla här. Наш союз – это старейшая творчая организация Беларуси. И коли пришел до влады Лукашенко, она заняла демократичные оппозиции и осталась незалежной, незалежной от политики Лукашенко. Författarförbundet i Belarus är den äldsta organisationen som arbetar för författarnas och översättarnas rättigheter. Och när Lukashenko kom till makten 1994 så ställde sig Författarförbundet i opposition till honom. Гэты шлях у 26 гадоў гэта шлях пастаянных рэпрэсій супраць нашай арганізацыі. І таму мы з надзеяй успрынялі выбары 20-го года. Мы падтрымлівалі, зразумела, незалежных кандыдатаў і былі рады, што незалежны кандыдат нарэшце перамог. Пра гэта было відавочна па ўсіх паказчыках. Och det är klart att under alla dessa år fram till 2020 så har vår organisation blivit utsatt för olika former av repressalier. Och vi såg mycket fram emot valet 2020, för vi hade stora förhoppningar på att den oberoende presidentkandidaten Svetlana Tikhanovskaja skulle vinna, vilket också skedde om man får döma efter alla oberoende mätningar. Але ўлады выступілі вельмі жорстка супраць мірных мітынгоўшчыкаў. І саюз адразу прыняў некалькі заяў на адрас уладаў, каб гэтыя рэпрэсіі спыніць. Men som ni vet så svarade makten med väldigt hårda
direkta repressalier alltså mot folk som protesterade mot de riggade resultaten. Och Författarförbundet antog flera resolutioner som var vända till myndigheterna med krav att omedelbart stoppa repressalierna. У виніку по абсолютно надуманих причинах наша організація була ліквідована у минулому році. Och då svarade staten med att likvidera vår organisation, som du säger, Per, i förra året. На сьогодні більше за 10 білоруських письменників знаходяться у турмах, як політичні ув'язнені, коли сотні знаходяться за межою, вимушені були емігрувати. Больше за 10. Och idag kan vi konstatera att fler än 10 i alla fall av våra medlemmar och författare sitter i fängelse idag. Och över 100 författare var tvungna att lämna landet. Але ми залишаємося в Білорусі, ми працюємо працювати на кількох це можливо в сьогоднішніх умовах. На сьогодні діяльність ад ім'я незареєстрованої організації заборонена і погрожає тюрмою, але ми не афішуємо свою діяльність, ми просто працюємо для білоруської мови, для білоруської літератури. І так fortsätter vi eller försöker vi att fortsätta arbeta så gott det går. Man måste också ta i beräkning att om man agerar och en icke-registrerad organisations vägnar i Belarus, då är det straffbart med fängelsestraff. Därför kan vi inte säga att vi arbetar som Författarförbundet, för Författarförbundet inte existerar längre. Men vi försöker göra det vi kan göra i alla fall i den situation som vi befinner oss i och fortsätter arbeta för det belarusiska språket och det belarusiska den belarusiska litteraturen. Du har ju skrivit om förtrycket. Alltså, man ska ju påminna sig om att det blev mycket fokus på Belarus hösten 2020. Men redan 2002 kastades till exempel Författarförbundet ut ur sina lokaler. Bokstavligt talat kastade man biblioteket ut på gatan. Och du har gång på gång skildrat det här förtrycket, bland annat i romanen Torget, en kärlekshistoria som behandlar protesterna 2006 efter valet då. Kunde du föreställa dig att den kraften och hur stora de protesterna skulle bli som skedde 2020? Значит, да, у письменников позбавили помещения, библиотеку выкинули на улицу и так далее. И ты сам у своей працы, у своей литературы, ты неодноразово завертался до темы репрессий супрать демократичной супольности в Беларуси. Например, в романе «Площа» описывается ситуация после выборов 2006 года. Для тебя, значит, масштаб протестов в 2020 году, ці був гэта сюрприз для тебе ўсё роўна ці не? Ці ты думаў, што так і будзе? Тое, што адбылося ў 20-м годзе, было абсалютна нечаканым. Нам здавалася, што ўсё беларускае ўжо за 26 гадоў улады Лукашэнкі прыдушана. Det som hände 2020, alltså massprotesterna 2020, var inte väntade. Jag väntade mig inte såna protester. Alltså jag trodde att under den, alltså det kvartsseklet som du nämnde, Per, har all kraft blivit liksom på något sätt utsugen ur folkets själ. Але людям обридли подман постоянний і нечакано вийшла практично кожний другий мінчанин вийшов на вулицу города протестовать супроть подману постоянного, супроть нелегитимного президента. Men det verkar som att människor helt enkelt fått nog och
i huvudstaden där jag bor. Det är i princip varannan person kom ut på gatan för att protestera mot de resultaten som, ja, som valkommissionen då presenterade. І гэтым разам, як водгук на тыя падзеі, у мяне атрымаліся кароткія вершы, таму што проза ўсё-ткі патрабуе часу, а паэзія больш аператыўны жанр, і напісаліся адразу як рэпартаж з месца падзей, як водгук на тое, што адбывалася на Беларусі, гэтыя кароткія перфрэскі. Я сам фафатар, я рэкна мэй шэльф мест сам пруса фафатар, men jag tycker att prosa kräver mycket mer tid och mycket mer bearbetning. Jag ville spontant reagera på det som händer och då blev det de där korta reportageliknande dikter som finns med i boken Belarus fresker. Я сам не люблю такую літаратуру, можна сказаць. Я лічу, што літаратура не павінна апускацца да палітыкі, скажам так, у пэўным сэнсе. Мне больш падабаецца гуляць са словам, мне падабаюцца нечаканыя метафары, падабаецца абсурд у літаратуры. І таму гэтая кніга абсалютна не падобная да першай кнігі, якая была па-шведску. Om jag ändå börjar prata om litteratur så kan jag också säga att jag själv är ingen stor anhängare av den sortens poesi. Alltså jag tycker att när man använder poesi för i politiska syften så att säga, då sänker man sig till politikens nivå på något sätt. Va? Och om någon här har läst min första bok med fresker på svenska så kommer man att se att den här är helt annorlunda. Alltså, men det var det som jag kunde åstadkomma. Det var det som var viktigt för mig. För i den här boken Belarus fresker så kan man säga att det är ögonblicksbilder från protesterna och också framförallt om våldet som mötte protesterna. Och det känns som att det är dikter fyllda av frustration också och väldigt raka och direkt att, som Baris säger, att man borde ta till det språket. Men det är också dikter som jag tänker ofta reflekterar över lögnen från regimens språk. Att hur man försöker dölja sina brott mot mänskligheten. Jag tänker om, kan poesin, det kan låta högtravande, men kan poesin liksom bli en klarhet i språket när en regim försöker förgifta språket på det sättet? Jan, till mig skratt så vet jag att в певному сенсі як фото з того, що відбувалося на вулицях із якби свідчення того гвалту, який відбувався. Але так само у гэтым доволі простій побудові поетичній, так, є певна правда мови так само. І так само можна зауважити, що це якби, що ти іронізуєш в этих текстах час от часу с той мовы и лжи, якой користается влада. Это может быть вот эта мова поэзии неким супрацьстоянием или супрацьвагой мовы и лжи, якой користается влада. Ну, коли б я так не лечил, я бы не писал бы этого. Калі б я так не лічыў, я б так бы не пісаў. І іронія – гэта моцная зброя ў дадзеным выпадку. Іронія і сарказм. Гэта вельмі сур'ёзная зброя. Іншая справа, што мне шкада, што гэтыя творы не могуць быць надрукаваны на сёння ў Беларусі. І мне было б цікава, урэшце, даведацца, калі выйдзе кніга гэтая па-беларуску, а я думаю, што гэта абавязкова будзе, як яна будзе ўспрымацца, як проста репортаж с минулого часу, как сопроводы литература. Du har ju helt rätt i din antydan, så att säga. Hade jag inte trott att den sortens poetiska språk skulle utgöra något slags motvikt mot statliga språket, hade jag inte skrivit det på det sättet. Alltså, så jag tror verkligen att ironin och sarkasm är ganska starkt vapen i det språk
språkliga kriget så att säga. Va? Alltså, men det som också är intressant för mig är ju att se hur, idag kan jag inte ge ut den boken i Belarus på belarusiska. Men jag hoppas att någon gång ska den komma ut på belarusiska också. Och då blir det väldigt intressant för mig hur läsaren i Belarus ska uppfatta det. Ska den uppfattas som ett reportage från gångna tider, eller ska den uppfattas som en ändå en litterär gest så att säga? Men den, för det känns, under protesterna kändes det som att kulturen spelar en väldigt stor roll. Och nu berättar du om hur 10 medlemmar i Författarförbundet har fängslats, 100 medlemmar har gått i exil. Vilken roll kan litteraturen spela idag? Spelar litteraturen någon roll i det belarusiska samhället så som det ser ut nu? Больше за 10 человек сидит в тюрьме, больше за сотню письменников изъехало. Какую роль, ты думаешь, у сегодняшней ситуации играет литература, и те играет я на ней роль? На жаль, у нас вельми мало возможностей сегодня потрапить на Беларусь со своим словом. Но, дякую Богу, есть на сегодня интернет, и через интернет можно свои творы надруковать, и белорусы могут почитать. Потому что фактично книги на сегодня по-белоруску не выходят у Беларуси. Тем больше книги, где отбивается житё соправдное, таким, как оно и есть. Alltså, våra möjligheter att påverka eller ens nå samhället idag är väldigt begränsade. Alltså jag kan utan att överdriva särskilt mycket säga att det inte ges ut några böcker på belarusiska idag överhuvudtaget i Belarus. Och än mindre naturligtvis böcker som försöker på något sätt spegla det som egentligen händer. Alltså, så det enda sättet för belarusiska författare att nå sina läsare, det är internet. Med allt vad det innebär. На сёння у нас вельмі складаная сітуацыя з беларускай мовай. За апошні час было зачынена каля 600 падобных нашых арганізацый, беларускамоўных в асноўным. І беларуская мова практычна не вывучаецца ў школах, няма ніводнага універсітэта, дзе вялося б выкладанне па-беларуску. І літаратура – гэта адзіная магчымасць сёння захаваць беларускае слова, захаваць яго такімі, як яно ёсць, і перадаць нашчадкам. Men vi fortsätter naturligtvis arbeta, och det är inte minst för att makten är ju ute efter det belarusiska språket. Alltså, det finns i dagsläge inte längre en enda högskoleutbildning på belarusiska i Belarus. Alltså, belarusiska skolor stängs efter en efter en. Under de gångna åren sedan 2020 har man lagt ner eller likviderat över 600 organisationer, alltså icke-statliga organisationer som på ett eller annat sätt sysslade med kultur, litteratur, språk eller språket och så vidare. Så vår uppgift idag är att fortsätta skriva i syfte att bevara språket helt enkelt, i syfte att bevara och föra språket vidare till nästa generation. Я может додам ещё. На самой справе сёння Беларусь знаходзіцца пад расійскай акупацыяй. Многія гэта не ўсведамляюць і не разумеюць гэтага. І па гэтаму ўсё беларускамоўнае на сёння лічыцца апазіцыйным і вынішчаецца з яшчэ большымі тэмпамі, чым раней. Man måste också säga något som inte, vad jag förstår, uppmärksammas utomlands, alltså exempelvis här i Sverige, är att Belarus är redan de facto ockuperat av Ryssland igen. Och allt det belarusiska, inklusive det belarusiska språket, ses som oppositionellt. Och man är särskilt ute efter det.
Война на Украине, которая идет на перш супроть украинизации Украины, и она закранула, конечно, и Беларусь с одного боку, а с другого боку оттягнула увагу от Беларуси, международной супольности. И вельми шкода, что так здарилось. Kriget i Ukraina som i sin tur som Ryssland för att förhindra det ukrainska i Ukraina här på något sätt alltså eller det på ett förståeligt sätt så att säga flyttat fokuset från det som händer i Belarus till det som händer i Ukraina men och det för vår del är det ju naturligtvis lite synd att man inte uppmärksammar situationen i Belarus längre. Vår tid är tyvärr slut. Nu, det här har inte varit ett samtal som har varit så hoppfullt riktigt. Men dikterna, hur arga de än är, så finns det en hopp och en tilltro till framtiden någonstans. Vi skulle avsluta med att läsa en dikt ur Belarus fresker av Baris som Dimitri har översatt till svenska. Ni kan ta ifrån oss allt, även friheten, men ni blir inte rikare eller lyckligare av det. För ni blir evigt rädda att en dag kommer fängelsemurarna att rämna, för ni förmådde inte och kommer aldrig att förmå att ta ifrån oss tron på att det förr eller senare kommer att hända. Stort tack till... Tack för att ni lyssnar. Jag kommer sälja Baris böcker här nere. Då kan ni få en dedikation på belarusiska, vilket bara det då är en nagel i ögat på Lukashenka. Och klockan 3 i rum för poesi så kan ni höra Baris läsa sina dikter själv. Tack.